Vi ska nu titta på hur det ser ut i Minimed-mobilappen och även i Carling Connect-appen om du har en följare. Som du ser här så ser du en vit sensorkurva. Du kan också se sensorvärdet i den blåa skölden. Den rosa linjen är autobasalen som ges olika var 50 minut utifrån det behovet som finns. Autokorrektioner är de blåa strecken som du ser här i bilden. När sensorvärdet är på väg att gå högt. Så var 50 minut tar algoritmen ett nytt beslut hur den ska dosera. Mer eller mindre eller extra insulin i form av autokorrektioner. När du har måttat in kolhydrater så kommer det visa sig som gula bestick här i bilden. Och när du har tagit en bolusdos så visar det sig som en blå flaska i bilden. Har du tagit ditt blodsocker och fört över det till pumpen så visas det som en bloddroppe. Om du vill veta hur mycket du har fått i autokorrektion så kan du klicka på ett av de blåa strecken för att se mängd autokorrektion. Du kan på ett enkelt sätt se tid i målområdet i Minimed-mobilappen men även i Carling Connect-appen. Du får också information om ditt enhetsstatus i appen. För att följa dina glukosvärden i din mobil laddar du ner Minimed-mobilappen. Följ alla stegen tills du kommer till att du ska koppla ihop din mobil med din pump. När du har Minimed-mobilappen så sker en automatisk uppladdning till CareLink. Det är viktigt att du stänger av de automatiska programuppdateringarna i din mobil så att du inte förlorar kopplingen till din pump eller att det sker en uppladdning till CareLink. Om du vill ha följare så laddar de ner appen CareLink Connect. De gör en registrering där och skickar en förfrågan till dig. Du får sedan bestämma om du vill godkänna den förfrågan. Medtronic erbjuder individanpassad supporttjänst första månaden med din nya insulinpump. Du kommer bli kontaktad av StartRight-teamet som kommer att ge dig lite tips och tricks gällande din nya pump. Tänk på att all medicinsk rådgivning sker ifrån ditt diabetesteam. För att registrera dig på StartRight så går du in på vår hemsida och väljer WeCare och gör registrering där.